Alright allihopa, välkommen till en video. Fett kul att vara här, hoppas ni mår fett under. Okej, så det som hände där var att min mic var helt död vid introt, jag vet inte varför. Och den dör lite under videon också. Så jag ber om ursäkt för det, så vi drar lite after commentary. Tjena, tjena. Idag ska vi göra lite ny challenge, kommer bli riktigt kul. Och vi har några gäster här som ska vara med och tävla lite. Vi har Alpstig här och Micke en brus här. Så jag snackar lite här igen, så tjena, tjena. Om man plantar får man tala, hej. Ja, hej, välkommen hit. Tack, tack. Vi går vidare. Plantan. Tjena. Theo. Brorsan, du ska också vara med då. Yep. Plantan, det som har plantan får tala. Tja allihopa! Ja, ah, nu kan du bara, hej, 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 Daniel Midori. Tjena, tjena, oh. Ah, får jag prata nu? Nu får jag också prata. Ah. Hallå allihopa! Jävlar! Tjena! Ja, ah, men nu kan jag också prata. Jag kommer tappa. I alla fall, idag ska vi köra en challenge, det här kommer fett kul. Jag kommer inte vara med och köra den här, utan det är ni som ska utföra den här. Jag vet, de tre musketörerna här redo. Jag vet inte, Tilde, du var inte så taggad på det här. Nej, men du, du borde ju vara taggad på det här, för du gillar ju challengen som vi ska köra idag är att vi ska fiska lite grann. Och ja, det är egentligen den som får napp först och får en firre i vattnet, den vinner. Vad har vi för, ja vi har ett fiskekörare. Daska lite. Sommaren är här och folk fiskar mycket nu. Så jag tänker så här, vi kör den som först får napp idag. Den kommer vinna. Ni vet inte vad man vinner, men man kan inte dra upp en jävla yngel. Inte en decimeter abborre, typ en och en halv min. Jo, en abborre, det är godkänt. Vi kommer kasta tillbaks alla fiskar i vattnet. Så ni som är djurvänner, ja, det är vi också. Men ni som är så här. Jag tror vi skulle grilla fiskarna när vi fångade. Jaha. Nej, kan inte göra det. Nej, vi ska lägga dem i ugnen, eller vadå? Vad tror du? Du kommer få hat. Grilla? Vadå hat? Vad är hat? Vad är det så oklaraste intro på en video? Expecto Patronum och grejer! Vadå? Harry Potter! Zäta! Zäta! Yeah! Så det finns ett pris på det här. Den som får napp först, helt enkelt. Priset är... Trumljud. Aj! Fem lax i cash! Det är bra mycket med fem lax, tror jag. Vadå, är det inte nice pris? Jo, det funkar. Alltså fem lax för att få fucking... Men något mer praktiskt, tänkte jag. Så lite mer party, festligt. Tänkte du typ din bil eller? Okej, jag har ett annat pris vi kan köra på. Hoppas det är typ alkohol. Fast det är midsommarafton imorgon, så jag tänkte så här. Vi sparar det då. Nej, men grabbar, skitsamma. 5000 kronor i vinst till den som får napp först idag, okej? Okay? Vad hade du gjort med pengarna? Draga en spontan resa någonstans, sista minuten bara taggar ifrån. Själv eller? Nej, ta med någon. Ja, du då? En gos! Nej, jag vet fan inte. Då hade du nog köpt en jäger eller? Ja, hade de köpt en jäger. Ja, hade du ett helrör. Alltså. Vad hade du gjort? Va? Du hade köpt någon kameraskit. Ja, skitsamma. Kitta upp er med fiskespö, maskar, vad fan det kan vara, fisk som fisk. Det behöver inte vara, det behöver inte vara en gädda, det behöver inte vara en, bara en firre. Men inte någon, inte någon liten grodyngel. Alltså någon riktigt så här. En som vi känner så här. Vi har dragit upp den och vi bara, det här är ju en fisk. Ja, det ska kännas i spöet såhär. Ja, du håller på och värmer upp lite där, ser jag. Ja, den här får han legat i garaget ett bra tag. Jag vet inte hur det kommer gå för Daniel, men ja, vi får se. Vad är taktiken? Måste ha en som jag har. En tactical knife. Okej, okay, helt ärligt. Ska vi teama upp mot Daniel? Vävad lina är det. Jag får inte vinna. Alltså, om ni kommer fyrar. Jag vet inte hur mycket ni har sett på så coola videos. Men man tomahawkar ju bara skiten. Om jag ser en fisk tomahawk, i vattnet, så kommer jag bara... Och så börjar jag... Men då dör den ju. Ja, men jag får ju en fisk. Ja, det är det som räknas egentligen. Bullseye. Ah! Men när vi har börjat fiska spöet, hoppsi. Ja, kolla här då. Vart ligger den? Här har vi lite grejer. Nej, ska han tävla han med? Ja, det ska han. Theo! Vad? What's in the box? Ja, jag vet inte. Under boxen då? Knife. Lite drag. Hoppas det blir bra drag på fisken då. Kommer ni när vi käkade tacos och det så bara kom jag på ett minne. Det ligger från majs här. Vad ska du ha majs till? Vad ska du ha majs till? Det är lifehack. Alltså man får fisk med majs. Det är mitt lilla kulinariska lifehack. Nej, alltså tror mig, det låter random, men alltså fiskar de diggar majs. Det är som nocco fast i vattnet. Du, om någon är smart och säger shotgun liksom, så slipper du det här. Slipper jag mysa i baksidan. Här har vi grej, Daniel. Vevad lina. Jävlar, det blir svag. Aj! Jag skojar. Nej, du gjorde inte sån som jag såg. Okej, kolla.
Vi är på väg till, vad är vi på väg till då? Södersved, det är det så? Ja. Vi är på väg till Södersved på Ingerö där vi ska fiska lite, där ni ska fiska lite. Jag tror, jag kan inte jättemycket bra så här fiskställen, jag har inte så bra koll, jag fiskar inte mycket alls. Det var mycket mer när jag var mindre. Vi drar dit och får på spårbästa grabbar. Ni som bor runt så här Nacka, Värmdö, Ingerö trakten, ni får jättegärna kommentera i kommentarsfältet. Där det är bra att fiska, den har fått mycket fisk. Det är, någon gång kanske man behöver lite tips och tricks, vem vet. Så skriva down below. Vi är framme, hoppas att du inte får någon böter där, för egentligen måste man pröja så här senare. Nej men fan, det ska bli kul att se hur det går. De går där uppe, de tror att det är easy, det är det. Alltså jag vet själv att det här kommer nog ta lite tid alltså. Så det ska bli kul. All right, det är dags. Nu är vi framme. Jag vet inte riktigt, vad är det för brygga? Daniel, jag har noterat. Vad är på mig? Jag borde få min. Daniel har minst. Daniel har högst odds. Ja, det tror jag också. Jag vet inte fan vad jag har. Alpsig har nog lägst odds. Nej, högst. Högst menar jag. Kolla på den här skiten. Daniel har högst. Kolla på han. Han fattar inte som han gör. Han tror att han är smart för att han har den här fucking hatten på sig. My name is Reddington. You know where Elizabeth is? I can't find Dembe. Where is Dembe? Where is Dembe? Do you have a lighter? Nej, men jag ska väl säga att tiden har ju startat då. Och från och med nu kör vi. Vinnaren blir en konung och... Man tror ju att man har en fisk för att den här linan spårar. Så jag kommer... Ja, exakt. Tjena. Nej, där funkade den inte helt plötsligt. Biltema. Ja. Tjena. Från typ 2000... Fem kanske. Vi byter taktik här. Ja, men det var ju, jag fick in jävla. Jag fick ett biltema spör och Theo, han drog ju taktiskt drag och gav mig ett sämre spör. Men så han skulle få lite försprång liksom. Det är väl nappen man får. Frågan i biltema kurv. Vad håller du på med? Han är ju någon jävla teori om majs här. Jag tror ju på den. Nej. Jag tror inte heller på det. Om någon har gjort det här också och tror på det här, kan ni bara lämna en comment? För jag tror verkligen inte på majs. Här har vi någon som säger åt oss att vara tysta. Vad är anledningen? Jag har lärt mig min kompis, David. Väldigt kunnig på fiska. Okej, så ser jag håller spöet, jag håller det här. Han är så här svenska gör. Jag håller på att packa upp lite här, jag vet inte, det verkar inte vara så bra stället. Vi ska typ gå över berget där på andra sidan. Det ska till och vara bättre. Alpsig höll på att somna lite i båten där faktiskt, nästan. Men ja, vad säger du till då? Du som kan dra en fiske och grejer, Det är så mycket... Ett, våra drag fastnar jättelätt i vassen här, alltså jättemycket vassa runder som du inte ser. De där jävlarna pratar där borta som fan. Mm. Fan vad pratar här. Ja, det är vi vill ha mer skugga. Mer skugga. Jag lägger ner här. Okej, vi ska leta mer skugga, okej. Okay. Alltså nu är vi ju mitt ute i ingenstans. Alltså vad är det här? Det var här Reddington skottade Kaplan alltså, jag lovar. Borde vi gå tillbaks kanske? Nej. Värsting äventyret bara för att komma till ett bättre ställe. Nytt ställe, det tog fan lite tid att gå hit alltså. Men jag vet inte om det är så mycket bättre. Eller alltså... Vad tror vi, experten? Ja, det tror vi. Konungen står där borta. Vad hände? Nej. Men det är chill, vi har en hov här. All right, alla slutar fiska. Nu kör vi. Daniel, stäng bort. Åh jävlar, vad hans jävla majs här. Daniel, ditt majs ramlade, förlåt. Ett kryp här bak också. Nej, men ta bort skiten. Jag vet att du gillar kryp. Så det är men, så här. Ta bort det, jag kommer få panik. Jag tycker inte peta på krypen här. Ta bort krypen, är du dum i huvudet här? Det är så här lite minispindel bara. Det är verkligen kryp på. Det är det på ditt lakan där. Hosh, det räcker, var inte jobbigt, var inte. Alla har lagt under sina spö, skitbra. Ditt spö gick lite... Ja, sista kastade, ska jag kasta ut och så bara... Ja, det bara kastades ut. Ja, vi får lösa någonting. Ni blir lite törstiga. Ni tror att det är drickpaus, men det är faktiskt inte. Nu är det en challenge här, okej. Okay. Så lång tid det tar för er att dricka upp nockon, så lång tid får ni inte fiska på. Så om det tar typ, till exempel 2 minuter för Theodor att dricka upp nockon, då får inte han fiska nu på 2 minuter. Tar det typ 1 minut för dig, Daniel, då får inte du fiska på 1 minut. Tar det typ 30 sekunder för dig, då får inte du fiska på 30 sekunder. Den som får bäst tid får ju liksom försprång typ, fattar du? Så 3, 2, 1, kör! Jävlar, här går det snabbt. Du är på det då, Björn. Du är klar.
till 9 sekunder. Daniel 13. Nej, vi får inte krångla ihop dem, vi får knappt panta dem. Ja, får se kallingarna. Ja, det, glöm inte att panta kalling panta eller mera. Panta, glöm inte att panta brukarna. Du är klar. Okej. Okay. Så okej, Theo fick 9, Daniel fick 13. Du fick typ 2-3 sekunder efter han. Så du får 15 sekunder. Vänta, alltså jag trodde okej, okay, jag dricker typ en Nocco typ en min. Tiden börjar från och med nu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Go. Nice, typ ingen skillnad och han bara sitter och chillar kvar här och bara. Han har ingen fiskespö ändå. Så ni ser pinnar här? Det är bara låg en pinne här. Det är jävligt bra ut. Så vi ska försöka mäcka upp något bra här efter reklamen här. Vi ska bara äta lite chips. Inte sponsrat, så vi blurrar där. Aj, yes! Snyggt det där. Snyggt Daniel. Snyggt. Vad håller du på med? Varför hänger ditt spö i trädet? Jag vet inte. Ja, nu sitter han fast där istället. Snyggt. What's popping? Jag har då... jag måste ju vinna här. De här är ju fullt upp med att liksom trassla in sig själva. Men jag tänkte att det löser vi lätt genom att meta. Du hittade den här pinnen här på marken. Det var den här pinnen vi snackade om tidigare. Tog en lite sån här och bara gjorde min grej. Nu ska jag på med lite mask. Det är tejp här, så det är riktigt hemmabygge. Silvertejp till och med. Skitbra i vattnet. Inte alls. Silvertejp? Ja. Nej, eltejp heter det. Tänk om du fucking vinner det. Det vore lite sjukt. Då är det 5K till mig. Som han på napp här. Hela skit eller grej. Okej, så en liten quick update. Vi börjat ställa igen. Nu har vi nog hållit på i närmare 2 timmar tror jag. Nu tillbaka på ruta 1. Det var från början. Jag sitter på andra sidan bryggan. Andra på svingar där borta. Det här metspöt är fortfarande med. Så vi lider det här. Och se om det blir någonting. Det var fan svårare challenge än vad jag trodde alltså. Jag ska vara helt ärlig. Samma som förra videon. Nej. Det var lite nabbor ju. Det såg ut. Det är så de ser ut. Kung, vem fan är som dig? Kolla Alps stiger av. Va? Tog en fisk i en mask. Kolla Alps stig. Han står med AirPods, han vet inte vad som hänt. Vi har en vinnare. Det tog 2 timmar tog det. Det så får andra fisken, får helröret också. Ta bort helrör. Hör du helrör? Nej. Nej. Helrör till folket. Det, vad händer? Vad händer? Ah, dock, Daniel, du vann med typ 2 minuters marginal. Jag lallar inte. Håll i. Alpstigspå här. Alpstigspå! Nej, vart är min fisk? Ja, då kom ju till bilen här och man har fått en liten trevlig passé på den här King Kongen. Här fick man en liten, jag kanske inte borde visa allt som står, men en liten trevlig böter här på 500 spänn. En röding liksom, tjena hej. Först liksom 5 och 5 är jag minus idag. 5 lax till... Jag bjuder böten, jag har fan fått pengar. Ja, okej. Okay. Ja, du bjuder på böten, så du vinner bara 4 och 5. Ja, men den är bra, den är nej, bra. Jag är fan... Ja, du är fiskig. Men jag känner så här, kolla vart vi står parkerad. Här. Mitt ute ingenstans, klockan är liksom 21:30 på kvällen. Ute på Ingerö, har lapplisa varit? Eller riktigt här, i en skog. Det känns jag tror jag vet vad det är. Jag tror att det är någon jävla civilare där borta. Så här, någon civil lappare som har någon jävla landställe här som kör. Ja, liksom. Det är sjukt. Vi är hemma nu och vi har en vinnare! Det känns fett bra. Okej, nice. Mer. Para på kontot. Ja, men det är det. Jag känner så här, du sa 4,5 var okej liksom. Du kunde ta PB. Ja, men skitsamma. Jag tror det här är 5K. Jag har inte räknat. Jag tror det. Ja, det här är fan en 500 bara. Mm. Men stort gissa till Daniel. Helröret kanske blir eller det är inte ens ett helröderi. Nej. Ett helröderi är ju vodkish. Det är inte en vodkish grej. I alla fall damer och herrar, om ni tycker den här videon, glöm inte att lämna en fet tumme upp, en like och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Ja, just det. Jag ser det här i min statistik. Jag vet inte. Ipopipapliplipliplop. Ni måste ju också se här. Folk som kollar prenumererar inte. Jävligt synd. Ja, tjena. Så se till att prenumerera på kanalen om ni är nya. Jag kommer börja lägga upp mycket videos nu i sommaren. Vi kommer typ matta upp videos. Hur många i veckan? Jag vet inte, jag vågar inte säga någonting. Men mer än tre. Så se till att prenumerera på kanalen om du är ny. Eller om du är gammal också och inte subba. Bara gör det, bara tjena. Följ med på Instagram också, Sampo E2. Så hörs vi i nästa video. Peace, mother fucking out.